Men hallå där, mina vänner, gott folk och så vidare. Välkommen till en ny video. Här står jag med Alfsig. Tjena, tjena. Idag tänkte vi göra något helt nytt verkligen. Det är helt sjukt, jag vet inte vad vi håller på med. Men vi tänkte turista i Stockholm över dag. Vi är ju härifrån och vi har snackat om det här. Vi snackade lite om det på skoj för några månader sedan. Fan, det vore kul att turista lite i Stockholm och testa lite grejer. Man tror ju liksom när man bor att man har gjort allting och sett allting. Men jag tror fan inte vi har gjort det. Och säkert tänker man att många som kollar, som typ alla varit i Stockholm, också undrar vad kan man göra där? Vad förväntar man sig? Det tänkte vi ta reda på idag. Vad har vi på schemat? Vi har lite Ocean Bus, en jävla båt eller buss som åker ner i vattnet, som vi alltid har velat åka. Vi ska checka av lite så här lunchställen, Gamla stan, lite allt möjligt. Ni kommer att hänga med på det här hela videon. Och om ni tycker det är ett roligt koncept så får ni gärna likea videon här redan nu. Och prenumerera, självklart. Målet, 400 bananer innan året är slut. Ja, ringklockan, den gillar vi. Ja, den är rolig ibland. Det behöver ni inte, men de första två grejerna, delar vi. Så just nu befinner vi oss utanför... Och vad är det här? Ja, riksdagen. Riksdagen. Att jag inte ens kunde det, jag var lite pinsamt. Det där kunde jag skojar bara. Vi har slottet här bredvid oss också. Nu är vi i Smeten. Ja, i Smeten. Hjärtat av Stockholm verkligen. Och det är ganska tidigt på förmiddagen så vi tänkte väl att vi börjar den här dagen med bussen som vi snackade om precis. Ja. Så det är då en buss som man hoppar på, den åker runt på vägarna och sen åker ner i vattnet. Jag vet inte hur det fungerar, det låter helt sjukt. Men jag tänker att vi rullar väl dit. Välkommen till den videon tillsammans. Hur gör man? Jag har tre stycken här. Ja, perfekt. Det är bara att hoppa på. Den åker vi. Tjena kringen! Jag kommer upp här och åker lite båt med dig. Du gör det? Ja. Hallå där! Hallå, hallå! Jag måste bara säga, det är bra att det finns flytväst där uppe. Man vet aldrig vad som händer. Jag och Samuel har velat åka den jävla jättefina bussbåten aslänge. Nej, alltså, jag skämtar inte när jag säger det. 10 år har jag velat åka här. Alltså det är så pass. Men vi har snackat om det jävligt länge alltså. Det här kommer bli nice. Det kommer tydligen, de ska byta vakter på slottet. Så då kommer nissarna gåendes här. Jag tror de går typ från typ armémuseet där uppe. Alltså på Esmalt. Och så knatar de ner hela vägen, strandvägen här och så bort ut. I någon jävla paradskit. Ja. With 2 hours on land and 1 hour in water. Vi hade tid med 3 timmar. Vi kommer behöva vara kvar här. Jag läste 60 minuter. Ja. Of course, I'm just kidding with you. Håll tre. Prankar du? Ja, vad är det? It's only 1 hour. To your right we have Sturehof. It's a restaurant. It was founded 1897. It's open every day of the year. And in 1920, two guys met up in there for a crayfish party. After a couple of schnapps, they decided to make a car together. That car later became Volvo. It has 11 floors and 608 rooms. Does anyone know what that meant when it was finished? It had one more room than Buckingham Palace. Coincidence? I don't think so. Thank you. Är det blött? Jag har inga långbrallor med mig. Inga långbrallor. Vi springer in här och gömmer oss bort under tänden. Vad tycker du om det här, Samuel? Var det kul?
Nej, men det här var nice. Alltså nu har jag checkat av det. Nu har vi gjort det här. Ja. Jag har alltid velat göra det här, som jag sa innan. Det var andra typ som jag förväntade mig. Rätt nice ändå att de så här berättade lite grejer och sådär. Ja. Men det var lite grejer som ändå jag typ inte visste om. Men man visste ganska mycket ändå. Ja. Nu tänkte vi fortsätta den här lilla grejen vi gör. Och bakom oss här har vi ju Gamla stan. Gamla stan är ju riktigt, alltså det är nästan högst upp på listan om man är turist och är här, skulle jag säga, i Stockholm. Ja, gud ja. Och det är typ lunchtid. Ja, det är typ det. Så vi ska hitta något turistiskt ställe att käka på. Exakt, i Gamla stan. Så jag tänker att vi knatar väl dit och hittar någonting. Då har vi kommit fram till Gamla stan. Vi kliver runt här, mysiga gatorna här. Här har vi en massa souvenirshoppar. Ska vi gå in och kolla? Vad vill ni nästan köpa en sån här? Och glider runt med. Eller en hatt. Ska jag köpa en hatt? Vi köper varsin hatt. Ja, det hade varit kul alltså. Vi behöver nog mer liksom kryp in. Mössa hade ju varit lite mysigt idag. Ja, men det hade det varit. Men jag vill gärna ha du vet, en bucket hat. Ja, exakt. Ja. Gul och blå ska det vara. En gul och blå bucket hat. Nej. Fan, inte jul nu. Samma grejer året runt. Ja, god jul står på den här liksom. Det här är ju konstigt. Alltså, vi är inte i Finland liksom. Så kostar den 69 kronor också. Alltså, lol. Alla typ samma grejer. Hämta det här. Det var 5-6. Hallå här. Hur läget? Det är bra. Det är bra. Hur mår du? Det är jättebra. Du mår fint. Vi letar efter en Stockholms keps. Har du någon hatt? Nej, jag har ingen hatt. Nej, då letar vi vidare. Ja. Okej, ha det bra. Hej då. Nu har vi kommit till lite torg här. Vi tänkte käka nu. Vad har vi för alternativ? Vi har lite olika grejer här. Ja. Stortorgskällan, farmarium. Jag vet bara att min kagge skrik efter kalorier liksom. Ja. Här har vi något ställe. Det stod lite köttbullar och grejer. Det är jävligt svenskt. Ja, det är det. Ja, det är väldigt svenskt. med kortbullar, meatballs. Så den här såg ju riktigt jävla god ut. Den är trevlig. Det är den vi kör på det. Jag tror fan det. Ja. Man schnitzel är alltid gott, men det är fel dag. Okej. Oh shit, det här såg fint ut. Det var framför oss nu med lite mos, köttbullar, brunsås, gurka. Det här är så gott. Alltså köttbullar. Men okej. Okay. Oh, wow. Det var riktigt nice. Riktigt nice. Vi häver i oss lite kalorier i Gamla stan här, mysigt på taget. Solen skiner. Mm. Vi tänker att vi ska sitta här och planera lite nu, vad vi ska fortsätta efter här. Tanken är ju egentligen att glida runt lite till här i Gamla stan. Kanske köpa en glass eller någonting. Vi vet inte. Vi får se. Kanske snacka med lite andra turister. Ja, vad gör man i Stockholm som turist liksom? Ja, nej men precis. Jag känner en schnitzel, en jävla miss. Jag käkade det typ exakt som jag köpte det igår, men det är så jävla gott. Så jag borde ha tagit det. Vi käkar lite lunch. Vi mättar, vi belåtna. Jävligt gott har det, måste jag säga. Nu ska vi in till är det till slottet eller? Ja. Vi ska in på slottet här. Jävlar, kör vi. Jag har aldrig stått här uppe. Inte det sjukt? Jag har aldrig stått här uppe. Jag drog mig fan introt. Här står vi nu i alla fall. Det börjar regna. Skittråkigt. Vad är det här? Vi tänkte ha sol och glada miner liksom. Men vi är bara ledsen under regn. Ja, fan. Vad ska vi göra nu? Det vi tänkte nu är att försöka komma in på Gröna Lund. Vad jag har hört så är det ganska svårt att ta sig in på Gröna Lund nu för tiden. Men Gröna Lund är en typisk grej. Är man drar man till Stockholm, då ska man till Gröna Lund. Speciellt om det är sommar. Så vi måste gå till Gröna Lund. Vi har inte varit där på flera år. Så jag tänker att det blir skitkul. Så vi går väl dit eller tar en båt. Eller jag har ingen aning. Va? Samuel är på väg in här. Ja. Samuel, upp på här. Så skönt, nu är ni här. Nu är vi här. Jag känner mig helt. Ja, det gör du. Ja. Kul att du också är i spårvagn. Det är... Ja, jag kör ju på spåret i alla fall. Det... Vad ska ni göra då? Vi ska till Gröna Lund. Ja, underbart. Ja, jag vet inte om man... Alltså, det verkar skitskunt att komma in där. Med. Ja, det är... man måste ju förköpa. Det är så. Ja, sen vet jag inte. Jag vet inte.
Vi får försöka lösa något på plats. Ja, vi går dit, vi ska dit och snacka med dem. Snacka. Komma in. Snacka. Ja. Om man ska turista i Stockholm, vad ska man göra då? Undvik Djurgården. Undvik Djurgården. Undvik Stockholm. Men vi måste ju åka med dig. Då måste vi åka till Djurgården. Ja, för jag kör bara lite. Exakt. Jag kör bara den här. Då har vi inget annat val än att åka dit. Jag skulle säga, alltså jag älskar ju, vad heter det? Jag börjar bli i den åldern och då gärna bara, nej men det där glömmer vi. De där orden släpper vi, det har vi ingen nytta om. Rosendals trädgårdar. Trevligt. Svindyrt. Men kvaliteten är ju fin. Och sen är det blommor och man kan sniffa på blommorna och man kan... Ja. Lite tjur och färden då. Ja, det är fint där. Jag får mycket mixade signaler om det här med Gröna Lund. Hur fan kommer vi få? Ja, det kanske går, det kommer inte gå. Busschauffören tror inte på oss. Eller alltså, han vill ju att vi ska lyckas, men han tror att det är omöjligt. Update. Träffade precis en konung där, snackade lite med. Sa så här: du kommer inte in idag, men du kan komma in om du köper Grönan livepass. Det gör vi. Ja. Det här är liksom Gröna kortet, så vi kan gå dit varje dag om vi vill. Resten av sommaren och kolla på alla konserter nu. Ett sånt här pass kostar 395 kronor. Så vi köper ett sånt var, så kliver vi in här nu. För nu har det slutat regna, det är mycket folk här, det är bra väder. Och vi ska vinna choklad! Ja, nej men alltså det ska vi verkligen göra här nu. Okej, okay, nu måste jag ta en bild på mitt nylle här. Jag är bara lite flyförbannad här nu. Jag går fram väldigt artigt och trevligt och pratar med dem där på Gröna Lund och frågar hur kommer jag in? De sa, köp ett livepass. Så jag går iväg, sätter mig på en bänk med Alpsig här då, och vi köper livepasset. Vi har köpt livepasset, vi går tillbaka dit. Och jag säger, tja, nu vill jag gå in. Ja, men det där, du får gå in med det eftermiddag, du får inte gå in nu. Från mellan 16 och 17 får du kliva in. Bro, varför sa han inte det från början? Ja, alltså jag förstår att de har svårt under covid liksom. Mindre folk som är där, lugnare, inte lika många som köper biljetter. Men du behöver inte skämma kids. Nej, det är bara kids som blir skämmade. Ja. Det var riktigt dick move alltså, och det där gillar jag inte. Så nu ska jag dra till ett museum tänker jag och kolla där istället. Fan för man är vi. Nu har vi träffat några sköningar från GBG va? Ja. Och nu, hur många gånger har du varit i Stockholm? Två gånger. Så här, jag och Alpsig kör en liten grej idag att vi ska turista i Stockholm liksom. Vi är härifrån så det är lite kul. Så då är min fråga, vad har ni gjort sedan ni kom hit liksom? Vi har chillat på Gamla stan. Gamla stan. Vi var också där tidigare och käkade och grejer. Ja, ni var där idag? Ja. Ni kom till Stockholm idag? Ja. Okej, och ni ska också in på Gröna Lund? Ja. Det är exakt samma som oss. Gamla stan till Gröna Lund. Ja. Det är fint. Vi gör ju rätt sommar. Ja, exakt. Vi verkar göra rätt. Vad kommer ni göra efter Gröna då? Vad ni tänkte göra när ni är i Stockholm? Nej, vi är bara över dagen liksom. Över dagen? Ja. Alltså, ni åker hem idag alltså? Ja. Okej. Ja, jäklar. Tajt schema, men då, alltså om man tänker på det. De har en dag i Stockholm. Då har de dragit till Gamla stan och Gröna Lund. Ja, vad har vi gjort? Gamla stan, började och Gröna. Ja. Det är bra grejer. Ja, men kul. Men vi ses inne på... Är vi Frippal sen då? Det gör vi. Ja, det gör vi. Tjena! Där har vi han. Jag såg fan han inne på Lollapalooza-festivalen. Nu kommer en lastbil där. Det har ju gått så jävla bra för Kenny. Så att han har ju franchisat sig hela skiten nu. Och hänger bara på festivaler och festar. Men han har god glass. Jag har hört att det ska vara jävligt god glass. Så jag har aldrig testat den. Så jag kände ju cappuccino lät ju jävligt trevligt. Banan med Nutella krisp. Lät inte tok i den heller. Ja, jävlar du. Ja, det är mycket gott här. Det måste jag ändå säga. Det brukar vara bäst att kolla på hur glassen ser ut. Så väljer man därifrån. Den som ser finast ut väljer man. Krämigast ut. Tjena! Vad rekommenderar du? Kinderäggen. Är den liksom, är den vågad? Det är min favorit. Det är din favorit? Ja. Vet du vad, jag tar kinderägg. Kan man köra två grejer? Ja. Kinderägg och... Då väljer du andra smakerna. Kinderägg och sugen på lite nötigt. Nej, men jag tål inte pistol. Det gör inte. Nej, det gör jag. Det är något så beaktigt, lite fräschare. Annars banan och chokladen är fin. Det är fin glass. Ja, det är fin glass alltså. Fin. Ja, men då kör vi den då. Vill ha bagare bra? Ja, men det vill jag. Kan inte du bara smälla på en liten klicka av den här cappuccino? Jag vill bara testa den här smaken alltså. Jävlar, den är helt jävla maxad den. Okej, nice. Ja, men det är jag beklagar mitt hår i hela den här videon, det är... Men ska vi sätta oss här och jobba lite här då? Ja. Den här cappuccinoglassen var trevlig. Ja, det var den. Ja, jävligt cool. Vilken är kinderägg då? Det vet jag inte. Oh, fuck, vänta. Och ja, nu droppar det håller på. Bananchoklad, jo. Men den var okej. Okay. Kinderägg då, ska vi se. Ja, men det är bra glass. Får jag testa den här minten eller? Jag gillar inte mint, alltså sådär. Inte jag heller. Jag gillar det i tuggummi liksom. Jag gillar min ice cube.
Nej, fy fan, det var ingen nice. Helvete vad choklad jag fick. Jag varit lite förbannad för att vi inte kom in nu, men nu känner jag att... Det är lite bättre igen. Ja, nu var man lite glad igen. Nej, men Kenny, om du kollar på det. Kung är du. Mm. Kung är du, bra glass för fan. Ja, nu är det nytt försök här då. Oh. Typ en timme senare. Minst en jävla vinst på någon jävla kaka. Jag kommer inte käka chokladkaka. Jag ska bara vinna den. Vi vinner chokladkaka och fucking donerar den till någon. Någon som visar att de prenumererar. Nej, någon som är en promenant på YouTube. En promenant. Och har ringklocka. Nu jävla vinner. Efter mycket om och men. Vinner här. Let's go. Vi kommer vinna lite chocolate. Du, häng med. Vi ska vinna grejer. Vad vill med? Ja, du. Så här ligger det. Vad heter du? Linus. Vill du spela lite choklad med oss? Ja. Nej, vill du? Ja. Choklad jul. Ja. Tjena grabbar. Är ni med i samma gäng här? Ja. Ta bild eller? Ja, absolut. Ni får ta bild om ni är med och lirar något typ av choklad jul med oss. Ja, okej. Okay. Kör vi allt tillsammans. Vinner vi. Då får ni allting. Men vad fan, vänta, vill ni vara med oss på chokladhjulet nu? Ja, jag är med. Vi tänkte köpa upp alla brickor, då har vi en... Skulle ni vara med? Ja, jag är med. En, två... Ja, vi är skitmånga. Ja, vi kör en bil, absolut. Okej, okay. Vi drar till något chokladhjul. Vi köper upp alltihopa och vinner bara. Följ med. För typ 10 år sedan, då kostade det 10 spänn att kasta boll här. Jag vill kolla vad de har höjt priset till. Ja, det var 25 som jag trodde. Okej, men ska vi låta alla kasta ett kast var? Ett kast var här. Den som vinner något här... Den går vidare till nästa omgång. Ja, vad som händer där vet vi inte ännu. Hur många är vi? Vi är 6 stycken. Eller vänta, vi alla här var med och spelade. Ja. Vi kör. Vi har 8 bollar, för då är du och jag också. Ja, 8 bollar behöver vi. Ja. Vem har vi först upp? Jack, vet du? Jack. Jack, och du är från? Boden. Jack från Boden. Ja. Nej. Vem har vi nu? Adam från också från Boden. Ja, exakt. Nej, det är alltid tråkigt. Adam har varit lurad av de här spelen, träffat taket. Viktor från Tyresö. Viktor från Tyresö i nästa boll. Oh! Vad har du? Linus från Tyresö också då. Linus från Tyresö. Nej! Då har vi Isak. Tyresö också. Trevligt. Nej, en till lurad av taket. Han som från Tyresö också. Han är närmare taket, han är lite längre, så får vi se om han får samma miss. Det är jävla hård. Nu har vi Samer från... Ja, det är Samer från Ingerö här. Jag kör nog här alltså. Nej, den gick inte hela vägen hem. Den var lite hård. Har vi Alexander från Nacka? Ja. Nej! Ja. Men då var det bara Viktor. Ja, det är bra. Det är bra. En applåd. Förut fick man ju alltså, en fotboll eller en basketboll. Ni som minns de tiderna, ni vet ju liksom. Det var ju OG-tiderna. Vi har samlat ihop 10 personer nu som ska vara med. Vi behöver 10 till. 10 till? Ja. Och det finns ju 20 brickor. Vad fan? Vinner jag inte nu? 460 spänn liksom. Det var ju fan. Ja, du har ju rätt lite chans att vinna. Ja, jo, jag vet. Ja, men kör nu. Rosa är där. Du kör. Nu vill vi gå över upp. Vi har kört. Grattis! Big up till Sampe som gör det här! Alltså, nej, men det är lugnt. Ja, men du, fan vad kul! Grattis! Ja, grattis! Tack så mycket! Ja, men det är bra, det är vackert! Vi har en boll, vi har en kaka. Ja, fan vad roligt, du tog mig vidare. Det här var grymt alltså. Ja, det är grymt. Måste man köra hårt på de ska ner, eller? Jag kör nu. Jag kommer inte träffa någon. Du får gå fram. Stå där liksom. Nej, vad gör jag? Gör du? Jag vet inte! Nej, det var dåligt! Så var det sen. Jag kör den där i höger. Åh nej! Nej, jag kastar också stenhål. Nästan. Vet du vad? Vi kommer nog komma tillbaka. Men det var kul att testa i alla fall. Ja, tjena. Hej Sam. Hej. Hej. Du ska gå till här eller ska vi förklara lite? Jag vet hur det går till. Jag vet inte. Nej, men jag och Altsing tävlar väl mot varandra, tänker jag. Ja, men då kör vi igång. Let's go. Kom igen. Oj. Nu är det lite igen. Nu är det exakt. Okej, kom igen. Vi fixar det här. Nu är det fyran. Kom igen. Och nu har vi fastnat. Varför bra? Nej! Okej, kom igen. Snart bara här. Kom igen.
Det var tajt. Jag hade lite problem med bollarna där va, eller spelat på det laget, så att det var lite svårt att få igång dem, men det är löst. Ja, men det gjorde det. Om man hamnar här uppe. Och det är Butterfris, men en stor sköldpadda. Om man hamnar nere, då får man bara tillbaka en blöt groda. Ja, det är det. Alltså exakt, man vill nästan ha den blöta grodan hem liksom. Men vi kör väl två spel här, tänker jag. Men kör vi då. Nej, det var typ bra längd. Bull! Den var... Han är den var nuddad redan. Det går bara för högsta. Ja, det är klart. Nej! Nej! Ja, där! Du råkade dra den. Ja. Fan, det är lite... Ja, det är lite lurigt det där va? Ja. Det var... Nu är vi av. Vi lämnar det här. Ja. Vi lämnar det här. Vi hoppas det är ett underbart dag. Ja, men tack så mycket. Jag kommer tillbaka om ett år. Men de har någon ny paddelgrej här på grannarna jag hört. Sånt där spel för mellanchefer. Det ligger här bakom. Vi kan i alla fall kika vad det är. Ja, men det gör vi. Alltså, paddel är så fucking tråkigt. Nu ska alltid gibba. Vad är det här? Ja, jag ser också där. Hoppsan, hejsan. Vad händer? Nej! Nej, lägg av, vad gör du? Nej! Okej, fuck, sista. Det är 20 sekunder kvar. För det är ingen tidspress på de här söta gosedjuren. Det är ingen tidspress på söta gosedjuren. Ja, man måste det. 10 sek. 10 sek, och jag vill ha det här. Jag vill ha ett gosedjur. Kom igen, Alcik, sätt den då! Nej! Jag vill fan ha ett gosedjur. Alltså, jag... Fan! Helt ärligt. Jag vill inte testa basketboll igen. Bara, alltså, bara prata. Är rekordet 70 sekunder? Nej, då är det 102. Vad sa du? 102. Och hänga. Jag löser det. Är det igång eller? Ja, det är igång. Problemet är att den här stången liksom snurrar runt. Det där är så jävla dåligt. Det är typ... Den var jättehal och snurrade upp. Vad gör man här då? Slå. Ja. 2000. Dagens highscore, 828. Helvete, ge mig den här jävla. Jag skäms över de här två senaste grejerna. Samuel! Ska vi köra? Du är fan bra på det. Du måste ju också testa. Bananer. Ja, du vann det. Ja. Ja, du vann det. Var det jämn i alla fall? Ja, jävlar. Ja, men det är bra. Bra, Alpsig är starkare än mig. På att veva. Ja, men du ska träffa så många måltag som möjligt under 30 sekunder. Kan man skjuta mycket som möjligt? Absolut. Nej. Ja. CSI. Ja, men ja, jävlar. Kom igen. Jag vill ha ett jävla gosedjur. Ja, okej, nu jävlar kör vi. Ja. 160. Ja. Är du redo? Ja. Alltså, glad. Vad fick Samuel? 190.
8! Fan, vad fick du? Det var svårt som fan alltså. Det var jävligt svårt. Okej, hörni. Då vill vi ha 21, 22, 23, 24, 25. 51 till 55, 81 till 85. Ja, den här kommer ju. Den här kommer ju aldrig gå in, men vilken hoppas på det bästa? Ingen av oss tror jag. Ja, det är 80 och 85. Ja, det var typ här. Oj, oj, oj. Attans bananer. Nej, synd. Nästa gång. Det är ju lite riggat som här spel. Det är klart det är riggat. Folk sitter och gnäller på gamla inte kasino, bla bla bla. Bror, det är samma sak. Ja. Det är rätt om att här kan de rigga mer än ett kasino. Exakt, blackjack. Där kan du spela med huvudet. Här då, de sitter med jävla knapp. Ja. Det var till och med hon som klickar. Det är riggat. Ja. Nu ska vi kasta pil och vinna lite tutti frutti. Ser du där nere? Nej, men vad dåligt. Nej, 45. All right allihopa, då signar vi ut från Gröna Lund. Jag tänker att det känns som att vi har gjort typ det mesta nu, förutom att åka karuseller. Ja, det är kul. Och det är svårt att filma. Svårt att filma och det är inte så kul, det är väldigt sant. Ja. Så jag är ändå nöjd, vi vann en boll, vi vann choklad. Vi har spelat spel som var jävligt svårt. Ja. Och det är väl det. Men Gröna Lund är fortfarande lika kul som det var för 10 år sedan, om jag ska vara ärlig. Ja, det är fan. Har det varit bäst idag? Ja, det kan fan ha varit det. Om ni drar till Stockholm och inte vet när ni ska dra till Gröna Lund. Ärligt talat. Oh, jävlar du. Vi tänkte att vi befinner oss fortfarande på Djurgården. Ja. Ska vi fortsätta befinna oss här? För det finns ju lite andra grejer vi kan dra till här. Jag tror nästan det. Alltså, ja. En av de mest trista grejerna, framförallt om man typ har småbarn eller gillar djur, det är ju att Skansen. Ja, Skansen är ju the shit här liksom, känner jag. Nästan. Så jag tänker att vi taskar väl ut. Och där har jag inte varit på... Ja, ja. Alltså, var inte du där häromdagen? Nej, jag var på fan. Det var skitdåligt väder, så vi var såhär, vad fan ska vi göra? Så vi drog till Kolmården. Ja, Kolmården var det? Ja, det var fan lite kul. Jag har inte varit på Skansen. Jag kan inte minnas när det var. Alltså på riktigt nu. Det är nog 10 plus år sedan. Vi knatar lite. Vi kikar läget här. Nej, men nu är vi inne här. Oh, ja, alltså, nej, vad länge sedan det var. Alltså... Det är fan fint här alltså. Ja, det är riktigt fint av det man minns liksom. Ja. Ikväll är det ju allsång på Skansen. Klockan 8 ikväll. Det är om typ 2 timmar. Ja. Alltså om vi är 2 timmar till så kan vi ju vara det. Kanske man ser oss vinka i tv, jag vet inte. Jag har aldrig gått på allsång på Skansen. Inte jag heller. Så, men vi får se. Men vi är här för att se ett coola djur och bara glida runt. Ja. Må bra liksom. Köpte lite mandlar. Det är lite tvekmack om jag tål det här. Ingen i familjen tål det. Så jag gör inte heller gör det. Det kliar lite till mig när jag har käkat det. Men jag har aldrig käkat såna här liksom. Så därför tänkte jag testa nu. Man sa att jag skulle vänta lite för de är skitvarma. Och det känner jag. Det är ändå stora namn som har varit här alltså. Ja, men det är... Clan har kört. Ja, jäklar. Och så har vi paddermannen. Han har också varit här. Ja, men det är riktiga legendarer så att säga. Det har blivit dags att testa med mandlarna. Jävligt varma fortfarande alltså. Men vi kör. Ja. Ja, det var gott. Men det luktar nästan godare än vad det smakar. Får vi se om vi kan andas om 10 minuter då. Lite gamber. Här åkte vi båt förut idag. Då sa vår guide på den där båten att det var Norges ambassad. Och så skrattade alla och lite haha. Nej, jag skojar bara liksom. Vad har vi för djur här? Tyckte jag såg någon... Det är någonting som rör sig här. Men det är för fan Dats. Det är Dats Anton där inne. Han flyger runt och ser det. Det är kråkor överallt. Massa jävla crows alltså. Vi hittar björnarna. Det är björnen. Och den sover, tror jag. Men vi ska väcka den. Jag tycker det är ganska dött med djur om man ska veta ärlig. På Skansen där. Där är han. Oh jävlar. Oh shit. Hello bro. Ja, den där björnen. Vi väckte björnen alltså. Ja, fluffig. Alltså den där jäveln är fan farlig alltså. Jag skämtar inte. Alltså kolla på den här. Fattar man alltså den i en mörk gränd liksom. Tror inte de där hänger i gränder? Jo. Alltså jag träffade mer en... Mer såhär... Jag träffade en... Skogsmiljö. Nej, jag träffade ett vildsvin i en gränd liksom. På Östermalm en kväll. Vad fan händer? Vi kan läsa lite på om vildsvinet här. 1600-talet. Då försvann vildsvinet i Sverige. Och man tror att det främst är beroende på... jakt och att grisar blev allmänt vanliga som husdjur liksom. Tänk dig.
har en gris som ett husdjur. Det var vanligt på den tiden. Idag, då har man höns. Jag har 4 stycken. Får 4 nya ägg varje dag. Skitbra, tumme upp och så vidare. Nu ska vi se lite här då. Hur många har vi här då? Och jäklar du, de sköt 2013 sköt de 97 000 djur i Sverige. Ja, djur. Jag tror det bara var vildsvin. Eller är det mer kanske? De här ska man akta sig för. De här kan stånga. Precis bakom oss där, som du ser scenen, där är ju, det är party där om en och en halv timme. Vi tror dock inte att vi är här om en halv timme till. För då är det så här, stanna här en och en halv timme till plus sitta här i minst en timme också. Så det skippar vi nog. Men alltså kolla på den här viewn, helt ärligt. Men jag ska vara ärlig och säga att det var inte lika mycket djur som jag trodde det skulle vara. Men som jag fattade, alltså skanserna liksom, de har gått från att vara typ ett zoo till ett mer så här, vi tar in de djur som behöver rehabiliteras. Så liksom hjälper vi dem här och sen släpper vi ut dem i vildmarken igen. När de mår bra liksom? Ja. Så att jag tror att det är lite lugnare på den fronten. Det är mer typ alltså på Skansen, middag på Soliden och sådana grejer. Det är trevligt, mysigt ställe att dra till. Alltså helt ärligt, det här är... Alltså det var nice att bara knata runt här. Ja. Och sen ser man något djur lite då och då liksom. Det är alltid trevligt. Framförallt men här på vintern, alltså deras djurmarknad, den är dunder. Jag var här faktiskt i vintras. Jag bara sen var jag inte varit här på 10 år. Nu ska vi till Hasselbacken. Vi hade tänkt avsluta med en liten berkeluring här. Efter en lång dag av promenad måste man ju fylla på med lite, framförallt vetekalorier. Ja, men det är jävligt trevligt. Det är ganska omöjligt att hinna med liksom. Jag kan tänka mig att många som kollar bara, vad fan? Men det där måste ni göra om ni ska vara turister i Stockholm. Ja, men det är så här. Vi har varit igång sedan klockan 11 på förmiddagen. Klockan är nu liksom 18.47. Vi har hållit på med det här i nästan 8 timmar. Ja. Det är en hel arbetsdag. Det här är inte vi vana med. Nej men precis. Och det har varit väldigt mycket gå och liksom fram och tillbaka så här. Så vill ni se kanske en del 2 där, helt ärligt, så skriv det. Så kanske vi kan lösa det. Och gärna tipsa om lite grejer vi borde göra då. Det här har vi bara hittat på nu. Random under dagen. Typ, men det där borde vi göra. Det där kan bli kul. Vi är fortfarande på Djurgården då. Och det är väl upp här någonstans vi ska, va? Exakt. Jag tror att det är Björn Ulvius som äger här. Kör till Björn. Vi träffade honom uppe på Skansen förut. Ja. Kul. Avslutar med kalaset med lite Bertil, så att säga. Klagge måste ju förgillas med lite vete också, som Alpsik sa det. Självklart kör vi i Norrland. Kliver ju alltid igen. Jag vet inte riktigt vad Alpsik kommer tycka om det. Men han får bara acceptera läget, helt enkelt. Men jag tycker vi skålar för en jävligt trevlig dag då. Där vi den. Ja, jävligt trevlig. Ja, det känns som att vi inte har gjort jättemycket. Men samtidigt så har vi typ gjort ändå mycket stora grejer, tycker jag. Ja, så vi har hunnit bocka av rätt liksom, kanske de mer omfattande turistgrejerna i Stockholm. Exakt. Bara buss- och båtgrejen var ju alltså över en timme. Grön och Lund tog ju 1,5-2 timmar typ. Skansen lätt över en timme. Men helt ärligt, det har varit en jävla toppen dag. Sol, regn, sol, regn, sol, regn. Ja. Svensk sommar liksom. Och nu sitter vi här och avnjuter en ljus lager, så att säga. Nej, men vi tackar väl och bockar för oss då. Ja. Så får ni gärna skriva om vi borde göra ett avsnitt 2 av det här. Och i så fall vart vi borde dra, vilka grejer vi borde göra och så vidare. Tack för att ni kollat. Glöm inte att prenumerera, likea. Och du är fan tillbaka här också. Jag är här. Alltid en comeback när du är tillbaka liksom. Skål på er. All right allihopa, ett snabbt inslag här nu när videon tar slut. Jag vill bara säga att jag startar en ny kanal som heter SampeV2Gaming. Och till er som inte vet så livestreamar jag på Twitch. Nästan varje dag, varannan dag i alla fall, där jag streamar CSGO och bara sitter och snackar med streamen. Jag livestreamar, vi har allt möjligt på livestreamen. Ni som inte kollar, ni missar på twitch.tv/sampeV2. Och jag har kört såna här Twitch highlight-videos på min kanal, den här SampeV2-kanalen. Där jag tar ut det bästa som har hänt från livestreamen. Jag kommer inte göra det på den här kanalen längre, utan jag kommer göra det på min nya kanal som heter SampeV2Gaming. Den är länkad i beskrivningen, så om det är någonting som intresserar dig, gå in och prenumerera på den kanalen. Det finns 2 videos ute där just nu, och det kommer komma ut en video varje vecka. Och sen får ni inte glömma att gå in på min Twitch heller och kolla när vi livestreamar och gör massa roliga grejer. Vi kör giveaways, vi kör CS, vi sitter och bara snackar skit och vi öppnar CSGO-lådor. Det är jävligt nice. Vi har alltid jävligt kul där. In och prenumerera, det har varit jävligt nice att få upp kanalen till i alla fall 10 000 subs. Jag tror vi kan lösa 10 000 subs. Om alla som kollar på det här, ser det här, hör det här, whatever, in och subscriba. Vi ses och hörs där. Tack och hej på er.